Det började med att det var många killar i skolan som började köra lite. Och sen så var det en som sa bara, men ska inte ni tjejer börja också liksom? Att det var en kul grej. Och det var väl jag och fyra till tjejer som började lite där. Jag tror det var Björnligan och åkte lite skridskor. Och vi tyckte det var ganska kul så vi höll i ett tag. Sen så stod jag alltid i lederna och kollade på målvakterna hur de gjorde. Och jag tyckte de hade häftiga grejer och allting. Och sen så slutade det med att jag testade i alla fall en träning och tyckte att det var jättekul. Så det var så jag blev målvakt och de andra tjejerna de droppade av en efter en där, så det var lite tråkigt. Men jag höll i där och det var kul, så ja. Just det här, det fanns ju då, till en början så tränade du tillsammans med killarna. Hur tycker du att det, skillningen där med att träna med killar gentemot tjejer funkar? Alltså det är ju mycket högre tempo såklart. Sen tycker jag att det är väldigt bra att alla tjejer som börjar spela hockey börjar köra med killar och stannar där så länge de kan, för att det är mycket högre tempo. Och jag tror att det hjälper en i utvecklingen ganska mycket. Så det är klart det är jättestor skillnad såklart. Men sen kommer det en dag du måste ta steget och börja och köra bara med damen. För att det blir för tufft, det blir för högt tempo och tacklingarna börjar och så vidare och så vidare. Så ja. Men du är ju målvakt och just styrke själv. Vad tycker du att dina styrkor är som målvakt? Ja, svårt att säga. Jag är inte så bra på att säga sådana saker, men ska man säga att positionsspelet tror jag väl att min styrka ligger ganska bra i så. Sen är det ju såklart, man får ju lära sig, man är ju aldrig helt fullärd, om man säger. Man får ta och lära sig nya saker varenda dag, men det kommer aldrig ta slut på det. Guldsmedshytta är ju din moderklubb. Vad tycker du att den föreningen gav dig i din start av hockeykarriären? Jättemycket såklart. Det var en väldigt bra förening och var mycket lag och det fanns väldigt mycket tid och möjligheter att kunna utvecklas och sådär. Så det var jätteroligt och jag är jätteglad att jag började i den klubben och föreningen. Sen gick du vidare, du var till Lindlövens damlag som spelade damdivision 1 och sen vidare till Linköping och spelade riksserie. Hur var steget att gå från damdivision 1 och upp till den högsta ligan i Sverige? Ja, men det var klart ett jättestort steg. Jag var på sommarhockeyskola, Maria Roth sommarhockeyskola där en sommar och då träffade jag Sara Gran som spelade i Linköping och hon tyckte väl att det såg bra ut och allting och då sa hon väl det om jag hade frågat något eller undrat någonting över hockeygymnasium och om jag ville förflytta mig och sådär och då kände jag väl att ja, det hade varit en kul grej så en dag så hörde LOC av sig och frågade om jag ville åka dit och provträna. Så det gjorde jag det såklart och det kändes jättebra, så på den vägen så kom jag dit. Och nu sitter du här i Jönköping för fjärde året i rad. Hur kom det sig att det var just Jönköping och HV71 sen? Jag hade spelat tre säsonger i Linköping och tog studenten där och allting och kände väl att jag ville testa något nytt. Jag hade väl gjort mitt där kände jag, så då hörde jag om mig till HV71 och de tyckte att det lät som en bra grej. Och sen så var jag här och testade lite och det kändes jättebra för mig också, så då blev det så och jag trivs jättebra här i HV. Ja. Just det är ju ganska stort steg. Det är många som tappar sina idrottsliga framgångar eller idrottskarriärer på grund av att de vill inte flytta hemifrån och lämna kompisar och allt bakom sig. Men hur kände du? Ja, så jag var ju 16 år när jag flyttade, så det är klart att det kan ju vara en läskig grej att flytta från hemifrån för det första då, men sen flyttade jag ganska många mil därifrån och inte känna någon och ny stad och allt det här. Så det är klart att det är en tuff grej, men samtidigt så är jag jätteglad att jag tog den. Och det här med att laga mat och städa och allting som är runt omkring som kanske inte riktigt man tänker på. Så ja, det är mycket grejer, men jag är jätteglad att jag tog det steget i alla fall. Men just vardagsmässigt, hur ser en vecka ut för dig? Jag menar, det måste vara mycket träningar och jobb och allt möjligt. Hur ser det ut? Ja, vi tränar ju måndag, tisdag, onsdag, ledig torsdag, kör fredag. Ofta är det match lördag, söndag också, så det är klart det är mycket. Men ja, jag går upp och jobbar. Vi kan ju tyvärr inte jobba 100% och det funkar ju inte med hockeyn och allt sådär. Men går upp, jobbar, går hem, kanske kommer hem en-två timmar max för att stoppa is någonting och käka. Kanske vila en snabbis. Komma hit och träna, är väl här till runt 9-10 tiden. Komma hem, äta, sova och sen rullar det på. Just arbete. Du försöker ju kombinera just arbete med ishockeyn. Men vad tycker du? Tycker du att det funkar eller tycker du att det är någonting som egentligen ja, all damidrott måste jobba vidare med och ta vara på det som finns och bara lägga fokus på träningen? Eller hur känner du? Ja, alltså det är klart att de har ju alltid haft det tufft, så är det ju.
Och det är väl för att vi kanske inte har den publiciteten som herrarna har och vi är inte lika mycket folk som kommer och tittar och sådär. Men det har ju blivit större och större och det blir bättre och bättre för varje år såklart. Hade det underlättat om man hade kunnat fått lite hjälp till bidrag med hyra och sådana där grejer så att man skulle kunna lägga ännu mer fokus på hockeyn och träningen. Nu blir det ju att man måste jobba för att kunna försörja sig och det är klart att det tar energi och tid till som man kunde lagt på träningen istället. Så att det är klart att det hade varit gött att haft lite hjälp så. Men det går ju inte att säga att du klagar utan du kör på. Absolut, så är det nog i alla tjejer här i Sverige som kör att vi klagar absolut inte. Vi håller på med det vi älskar och vi vet vad det är som gäller och så det är inget nytt så utan vi får kriga på som det är. Sen HV71, om jag hade ställt frågan till dig att ni skulle placera er så högt i tabellen som ni ändå har gjort nu fram till jul. Skulle du tro på det då? Så det är klart att det är svårt, alltså nykomlingar och sådär och liksom förra gången vi var uppe då var det väldigt tufft för oss och den här säsongen så gick vi in och var mer förberedda, hade bättre sommarträning och allt sådär så att det är klart att man trodde på oss, absolut, det gör man ju. Vi fick ett väldigt bra lag och sådär så att det är jättekul att vi har tagit oss dit vi skulle och någonstans så är det klart att man tror att man skulle komma dit men jag tycker att det har gått väldigt bra för oss, det tycker jag absolut. Just HV71 då, som har varit i 4 år, är det någonting som du känner att föreningen måste vidareutveckla när det kommer till damishockeyn? Så svårt att säga, som sagt vi har fått jättemycket hjälp nu och stöd från till den här säsongen från tidigare år så att det är ju bara jättepositivt så sett. Sen är det ju klart att från min sida då kanske MMO-träning är väl lite någonting som jag skulle vilja ha lite hjälp med som kanske till nästa säsong om det blir så att man stannar kvar och så vidare. Just målvaktsträningen, du får ju ganska mycket hjälp utanför isen av Henning Solberg. Vad betyder han för dig? Jättemycket såklart. Varenda minut är viktigt som man kan få hjälp med. För som sagt, målvaktsspelet är väldigt mycket, ska man säga, det är väldigt inriktat, alltså det är så små inriktningar och det är väldigt mycket gnugga och nöta. Jag menar som spelarna där ute, de har alltid Ulf att fråga och sådär. Så att det är klart att det är jätteviktigt för mig att han finns där och man kan fråga honom om det är någonting. Spelmässigt inom laget då, är det någonting som du tycker att ni måste prestera bättre här nu i andra halvan av säsongen? Alltså jag tycker vi har gjort det väldigt bra hittills. Sen har vi ju haft väldigt mycket skador nu på slutet och det har väl drabbat oss lite sådär såklart. Det gör det ju alltid. Jag menar vi har haft 3 hjärnskakningar och det är lite knäproblem och så vidare. Så att det är väl klart att då har ju de andra tjejerna som inte spelat så mycket tidigare och början av säsongen fått steppa upp och köra. Men jag tycker att vi har gjort det väldigt bra så nu får vi bara se till att träna på riktigt bra här nu under julen och alla tar vara på chansen att vara hemma och få ny energi och samtidigt ladda på batterierna och kriga på så tror jag nog att det kommer gå bra efter jul här. Om vi lämnar just ishockeyn lite grann och går in lite djupare på vem du är som person, hur skulle du beskriva dig själv det här är Sabina Eriksson? Ja, alltså jag tror jag är en väldigt glad tjej som försöker ge väldigt mycket energi till laget. Försöker alltid vara positiv och gör alltid mitt allt för att hjälpa laget att vinna. Ja, jag är väl den spralliga tjejen som sagt är lite clown ibland också. Har du någon speciell roll i laget? Ja, alltså jag vet inte riktigt om jag har någon speciell roll. Alltså jag tror inte man tänker så mycket på det utan man är nog där man är och jag tror att jag är den som bidrar till väldigt mycket positivitet och skratt och glädje och kan vara med alla och hjälpa till. Om någon är ledsen så är jag där och stöttar och sådär så jag har nog den rollen lite tror jag. Vad tycker du att Sabina Eriksson har för roll i HV71? Det är ju en väldigt viktig roll i och med att det är en av våra målvakter och den målvakt som har stått flest matcher nu här fram till jul och ja, hennes roll blir ju väldigt betydande. En målvakt är alltid betydande i ett lag och hon har ju verkligen den här hösten gett oss chansen att vinna matcher, hålla oss kvar i matcher, gett oss chansen att vinna som sagt och även vunnit matcher åt oss också. Så att hon har en viktig roll i vårt lag så att hon är jätteviktig. Hur tycker du att hon är som person? Hon är ju en glädjespridare i laget och som verkligen bjuder på sig själv och hon är väl man kan säga en typisk målvakt. En viktig person både på och utanför isen. Om du själv skulle få berätta om dina framgångar inom ishockeyn. Vad är det du själv som du tycker är att din egen prestation, det här är liksom det bästa jag har gjort hittills?
Men det är nog egentligen den här säsongen skulle jag nog säga. I LHC som sagt första säsongen då var jag väl nästan fjärde målvakt och satt mycket på läktaren och kollade när det var match. Andra säsongen då var vi tre stycken, fick byta om lite då jag tror jag fick några matcher där. Och sen tredje året, det var ju då jag började spela då och fick spela ganska mycket. Och det var ju då det tog fart ganska mycket så. I Linköping, eller när jag kom tillbaka hit nu då till HV så första säsongen så var det väldigt mycket matcher, men det var också väldigt tufft när vi hade så många. Det var mycket skott och det var väldigt, alltså det var många tjejer som aldrig hade spelat i Riksen innan, så det är klart att då får ju en målvakt ha väldigt stor roll så. Och sen har vi spelat division 1 två säsonger och då är det tvärtom istället att då får vi 5-6 skott per match istället och då är vi väldigt stolta över själv att man ändå klarar av det klivet som har varit nu från kanske 5-6 skott till ändå få nu 40 skott per match och känna att man kan faktiskt bidra till att hjälpa laget att vinna. Du själv, nu har du ju några säsonger inom riksserien på meritlistan, men vill du ta det vidare till landslag eller även utomlandsspel? Alltså det är klart att landslag har väl alltid varit en dröm så, men tidigare så har det alltid varit så himla givna mål. Vi har ju haft Valentina Lisana, Kim Martin och Sara Gran och då har väl inte det varit riktigt ett mål på så sätt att man känner att det har varit så långt ifrån eller vad man säger. Men nu till den här säsongen när både Kim Martin och Valentina slutade så är det klart att man får lite ny energi och ny tagning till att kanske faktiskt köra på och känna att det skulle vara någonting för mig. Och det känner jag verkligen och det är klart att det hade varit ett mål. Men som sagt, jag presterar mitt bästa i klubblaget och sen skulle det bli så är det alltid en bonus bara. Hon är målvakt så hon är en viktig del och har en stor roll i laget. Som sista man på planen kan man väl säga att det är. Men även utan fisen så är hon en väldigt peppande och glad och jättegod tjej. Och för mig personligen så betyder hon, vi pratar väldigt mycket och hon betyder väldigt mycket för mig också. Men samtidigt har hon stor roll i laget och hon, ja men hon, ja, stor del. Slutligen då, finns det någonting som du skulle vilja säga till tjejer där ute som vill börja spela ishockey men kanske är lite rädda för att ta det klivet? Ja, jag skulle nog säga att kör på och våga. Framförallt våga och som sagt, så länge kör på med grabbar så länge som möjligt för att det är verkligen, det hjälper dig väldigt mycket i utvecklingen och som sagt, och den dagen man kan köra på med damhockey sen helt 100% där då är man redo för det till 100% tror jag. Och ja, det är bara att köra på.